Vi är på planerardagen på Färgfabriken i Stockholm och här har miljö- och stadsutvecklingsminister Karolina Skog berättat att hon ska ta fram ett nytt nationellt mål för stadsutvecklingen. Så hur ska arbetet med att ta fram ett sådant mål gå till? Jag ser det som en väldigt bra tillfälle att gå ut i en dialog med experter och akademien och praktiker för att diskutera vad är statens roll för att skapa fungerande, starka, hållbara städer. Men också vilken riktning är det vi vill se för stadsutveckling i vårt land. Om du skulle få bestämma, vilken riktning vill du se? Det begrepp som jag har fastnat för när vi pratar stadsutveckling är levande städer. För det rymmer människorna, det viktigaste, mötet mellan människorna. Det rymmer också frågor kring handel, näringsliv och så självklart också det biologiska. Och utrymmet för livskvalitet som städer och tätorter ska vara. Det är klart att det finns flera olika ideal. Städer. Man kan ju vilja ha olika typer av städer. Det finns säkert inget perfekt, men jag uppfattar att begreppet levande städer rymmer de utmaningar vi står inför idag. Att välkomna väldigt många människor men också stärka vår ekonomi och skapa ökad jämlikhet inom städerna. Hur detaljerat kan staten styra kommunernas sätt att planera och livsmiljön för kommuninvånarna? Vi skulle självklart kunna bli väldigt detaljerade. Jag tror inte alls att det är vägen framåt. Men det är inte en motsägelse mellan det och att vi behöver vara tydligare från statens sida. För vi spelar en roll. Vad vi gör, hur vi investerar, inte minst i infrastruktur från statens sida, påverkar ju förutsättningarna för kommunens ansvar. Så för att möjliggöra samverkan och god dialog så menar jag att vi bör bli tydligare från statens sida vilken riktning vi vill se